bilsprängning kan vi inte göra i på det här location plats då vi kommer att spränga huset i sönder. Det är så två olika stämningar också vi gör. Begravningen är liksom tung och ganska tryckt stämning. Och sen så ska vi bara vända på det hela. Så ska det bli fest och så ska man bli glad. Och så ska det vara life on titan liksom. Så att vi gör det ju lite i bakgrund ordning. Att de börjar vara ledsna och sen blir glada istället för kontroll. Men det är klart att det är mycket. Men det är det alltid när man är i film. Annars hade det inte varit roligt. Det är därför vi vill ha er. Vi kommer ha festdeltagare som kommer in till festen. Början av festen och även under festen. Och ni är där och dansar och dricker och är glada. Det är ingen som ska dra våren, typ. Många av er är ju vanliga gäster, familjemedlemmar, alltså icke-kriminella. Det vi gör här som sagt är en bilexplosion, eller vi iscensätter en bilexplosion som vi redan har gjort på Papyrus, som vi sen ska matcha ihop. Med den här bilen som står här borta som ska gå upp i rök. Och för att iscensätta det så har vi Panorama SFX här som ska göra en som en eldkastare som liksom skickar upp ett eldtorn i luften som blir typ 10 meter högt som ska vara den här explosionen då. Men själva sprängningen, vi har gjort ett stort på den här sprängningen. Det flyger bildelar, det kommer att smälla in bildelar i den här räcken. Okay. Så som du förstår magnituden av smällen. Det är liksom frågan är om ni kommer överleva på det här avståndet. Distanstagning, kameran går. Och det här är väl en av de sekvenserna i den tredje filmen, den här bilbomben som vi vill göra på ett väldigt spektakulärt sätt då. Men ni måste se filmen för att få se mer. Jag kan inte säga mer än det.